Den största staden i Brasilien heter inte Rio utan São... Skau de Lauta. São Paulo. Vad kallas mört kött på ett spett i Brasilien? En challare. Kan det faktiskt vara. Jag vet inte om det är så mört alltså. Churrasco. Jaha. Vad säger du om jag säger jag har badat, jag har duschat, luktar gott om hela kroppen? Du får inte ligga ändå. Deidre Samba med Cornelis Vesper. Nej. På omslagen till brasilianska Playboy visas inte kvinnors bröst utan deras... högskoleprov faktiskt.